Dag 225. Stengrunden. En del föll på de steniga ställena där det inte fanns mycket jord, och det kom fort upp eftersom myllan var tunn. Men när solen steg sveddes det och vissnade bort eftersom det var utan rot. Sådden på de steniga ställena, det är den som hör ordet och genast tar emot det med glädje, men inte har något rotfäste inom sig, utan är flyktig. Blir det lidande och förföljelse för ordets skull kommer han genast på fall. Matteus kapitel 13, vers 5-6 och vers 19-20. Ingen människa föds med ett stenhjärta. Det skaffar man sig med tiden. Alla människor föds med en naturlig dragning till solidaritet och medmänsklighet. Små barn är lojala och empatiska, helt naturligt. Men med tiden trubbas detta av. Man lär sig att inte bry sig. Man måste öva sig för att bli osolidarisk. Det är nämligen onaturligt för en människa. Det är ganska krävande att sätta sig över sina naturliga impulser att hjälpa andra människor. Ändå är det den vägen de flesta av oss går. Vi lär oss att det är antingen de eller vi. Drivkraften för att trubba av vår medmänsklighet handlar om jämförelse. Vi lär oss att andras välfärd innebär vår ofärd. Om andra får det bättre får vi det sämre. Om andra lyckas så misslyckas vi. Om andra får det bra så får vi det sämre. Som om hela tillvaron vore ett pyramidspel. Så länge vi är på toppen är det okej. Men om någon klättrar högre än vi kommer vi att falla. För mig är detta en av tillvarons största gåtor. Hur kommer det sig att människor kan sätta sig över sina mest grundläggande impulser? Hur kan vi stänga av våra hjärtan för människor i nöd? Varför tror vi att nödlidande människor kommer att plundra vår välfärd och ställa oss på bar backe? Svaret finns i ett brutalt uttryck i Bibeln. Man förhärdar sitt hjärta. Det vill säga man måste omvandla sitt hjärta till sten. När vi tror att andra människors lycka innebär vår egen olycka, då börjar vi förhärda våra hjärtan. När vi tror att andra människors framgång innebär vår egen undergång, då stänger vi av våra hjärtan. Det är precis det som hände för farao i Egypten. När Mose ber honom släppa Israels folk fria, tänker han att Egyptens välfärd kommer att gå om intet. Om inte judarna förblir slavar så kommer Egypten att hamna i lågkonjunktur. Alltså förhärdar han sitt hjärta. Det betyder att han sätter sig över sin naturliga impuls att sätta judarna fria. Istället ökar han förtrycket. När jag läser om farao och hans förtryck av judarna så tänker jag på mig själv. Jag inser att jag ofta tror att andras framgång betyder min egen kräftgång. Att andra lyckas betyder mitt eget misslyckande. Jag inser att jag tänker helt fel, men jag tänker så ändå. Det är detta som gör mitt inre till en stengrund. Det är dessa tankar som förhärdar mitt hjärta. Vill du undvika att bli en stenöken, då ska du fira andras framgång. Du ska glädjas över andras segrar. Oavsett hur det går för dig själv ska du fira andras framgång. Då kommer du att hålla ditt hjärta mjukt och bördigt. Gud välsigna dig idag.